Hej, jag är din AI-vägledare. Idag ska vi utforska en rad olika scenarier som du kan stöta på som lantbrukare och visa hur de kan lösas med FarmCam Flex-systemet. Ju bättre du förstår dessa scenarier, desto bättre kommer du kunna ge skräddarsydda rekommendationer om vilka delar av FarmCam Flex-systemet som bäst passar varje lantbrukare. Vi kommer att gå igenom hur man hanterar allt från att säkerställa täckning över stora avstånd och anpassa systemet till redan befintlig infrastruktur till att expandera systemet för att inkludera flera byggnader eller specifika områden av intresse. Först står vi inför en vanlig men komplex utmaning många lantbrukare möter, behovet av att övervaka de mest viktiga delarna av gården. Låt oss titta närmare på vad detta innebär. Vår lantbrukare har en välfungerande internetuppkoppling och wifi i sitt bostadshus. Men utmaningen uppstår när vi rör oss bort från huset till ladugården där våra kor bor. Här vill lantbrukaren övervaka foderbordet och kalvningsboxen inomhus samt ha ett öga på traktorgaraget och infarten till gården, områden där wifi-täckningen tyvärr är bristfällig eller helt obefintlig. Dessutom är det viktigt att komma ihåg att ladugården är en tuff miljö med fukt och smuts, vilket kräver att all teknik som installeras där är byggd för att tåla dessa förhållanden. Även om det ibland kan vara en utmaning, finns det en lösning för varje problem. Med FarmCam Flex kan ditt hushålls internet räcka upp till 1500 meter från routern. Genom att placera en Bridge 300-antenn vid din router och den andra vid byggnaden du vill övervaka kan du enkelt sätta upp ett övervakningssystem. Detta system tillåter dig att installera upp till 3 kameror i nyckelområden som kalvningsboxen, dieseltanken och foderbordet. Varje kamera ansluts enkelt till FlexHub med en Ethernet-kabel och kan placeras så långt som 60 meter från hubben. Om det behövs så går det att utöka systemet med fler kameror. För detta scenario rekommenderar vi ett FarmCam Flex startpaket som inkluderar en Bridge 300, en FlexHub, en flexkamera samt en låda med tillbehör och kablar. För utökad övervakning rekommenderas 2 FarmCam Flex extrakamera-kit. Utmaning 2. Övervaka en stor byggnad med varierade behov. I vår andra utmaning står vi inför en ny situation. Vi har en stor byggnad, redan utrustad med FarmCam Flex-systemet, men med ett ökande behov av att övervaka olika områden, kor i ena änden och maskiner, som traktorer i den andra. Låt oss utforska hur vi kan utöka och anpassa vårt system för dessa behov. Med FarmCam Flex startpaket har vi redan internetuppkoppling i byggnaden och vi kan redan täcka stora delar av vår byggnad. För att möta de nya övervakningsbehoven kan vi enkelt lägga till ytterligare kameror. Varje kamera ansluts till FlexHub via en enda Ethernet-kabel, vilket möjliggör strategisk placering av kamerorna upp till 60 meter från hubben. För att inkludera fler än 3 kameror och därmed täcka både områdena med kor och maskineriet krävs en extra FlexHub-enhet. Att länka samman 2 FlexHubs är enkelt. Anslut ena änden av en Ethernet-kabel till den första hubben och den andra änden till den andra hubben. Detta ger oss flexibiliteten att anpassa placeringen av den andra FlexHubben och säkerställer att vi kan täcka även de mest avlägsna delarna av den stora byggnaden. För att bygga ett system för detta scenario rekommenderar vi FarmCam Flex startpaket som inkluderar en Bridge 300, en FlexHub, en Flex 5 MP-kamera samt en låda med tillbehör och kablar. Till detta lägger vi till 6 FarmCam Flex 5 MP extrakamera-kit och en extra FlexHub. Genom att anpassa FarmCam Flex-systemet enligt specifika behov kan vi skapa en omfattande övervakningslösning som täcker varje hörn av en stor byggnad, oavsett om det handlar om att hålla ett öga på djuren eller att övervaka värdefulla maskiner. Denna flexibilitet gör FarmCam Flex till en idealisk lösning för lantbrukare med komplexa övervakningsbehov. Utmaning 3. Ytterligare övervakningsbehov. Nu när vi har en lösning för våra första utmaningar, låt oss utforska en ny situation som många lantbrukare står inför. Vad händer när det finns ytterligare en byggnad som behöver övervakas, en som inte ligger inom direkt synhåll från boningshuset? Precis som i vår första utmaning vill vår lantbrukare kunna övervaka sina kor i båda ladugårdarna. Men denna gång har vi en extra komplexitet. Den ena ladugården är lätt att se från bostadshuset. Men den andra ligger gömd utanför direkt sikt. Denna situation skapar ett behov av ett övervakningssystem som kan hantera hinder samtidigt som det ger en pålitlig täckning för båda byggnaderna. Hur kan vi säkerställa att vår lantbrukare kan hålla ett öga på båda ladugårdarna och traktorn oavsett hinder?
FarmCam Flex har återigen svaret på denna utmaning. Låt oss utforska hur. För att effektivt ansluta den nya byggnaden till ditt övervakningssystem installerar vi en ytterligare FarmCam Flex Bridge. Ena änden av denna bridge kopplas till det befintliga systemet nära den första byggnaden. Och den andra änden installeras vid den andra byggnaden. Detta skapar ytterligare en trådlös länk som kan överföra video även när det saknas direkt synlighet mellan internetroutern och byggnaden längst bort. När den nya bridgeenheten är på plats ansluter du FlexHub till denna och kopplar sedan in kamerorna. Detta system tillåter att kameror placeras upp till 60 meter från hubben. För att bygga ett system för detta scenario rekommenderar vi 2 FarmCam Flex startpaket som inkluderar 2 Bridge 300, 2 FlexHub, 2 Flex 5 MP-kamera samt 2 lådor med tillbehör och kablar. Till detta lägger vi till 6 FarmCam Flex 5 MP extra kamerakit. Utmaning 3. Användning av befintlig internetkabel. Vår nästa utmaning tar oss till ett scenario där vi redan har en viktig infrastrukturell fördel, en befintlig internetkabel dragen till ladan. Detta öppnar upp för nya möjligheter när det gäller installation av vårt övervakningssystem utan behovet av Flex Bridge-antennerna. Om en nätverkskabel redan finns på plats i området du önskar övervaka behöver du inte använda Bridge 300-antennerna. Din uppsättning kommer att kräva Flex Hub-enheten och kameror anpassade efter dina specifika behov. Anslut helt enkelt den befintliga nätverkskabeln till Flex Hub-enheten och koppla dina kameror till hubben. Varje kamera länkas till Flex Hub via en Ethernet-kabel, vilket tillåter placering så långt som 60 meter bort från hubben. Om du avser att positionera några kameror bortom 60-metersmärket krävs en oberoende strömkälla för varje sådan kamera. För detta scenario rekommenderar vi följande produkter: en FlexHub, artikelnummer 1122, och 3 FarmCam Flex extra kamerakit, artikelnummer 1121. Genom att utnyttja befintlig infrastruktur som en nätverkskabel till en mjölkrobot kan vi skapa en effektiv och kostnadseffektiv övervakningslösning. Detta underlättar installationen och minskar behovet av ytterligare utrustning, vilket gör det till en idealisk lösning för lantbrukare som redan har en del av den nödvändiga infrastrukturen på plats. Tack för att du följde den här genomgången. Kom ihåg att FarmCam Flex är både enkelt och flexibelt. Det går att bygga ut när behoven förändras. Alla komponenter är byggda för att klara miljön på en gård. Med ett FarmCam Flex-system går det att ha ett öga på djuren med mobilen var man än befinner sig. Ytterligare information om FarmCam Flex finns på vår hemsida.